En norsk kändistidning beskrev det som årets händelse när prinsessan Märta Louise startade en skola för personlig utveckling kallad Änglaskolan. Och sen så kom det en bok i samma ämne. Ikväll är hon här tillsammans med sin medförfattare Elisabeth Nordeng. Jag säger varmt välkommen till både prinsessan Märta Louise och Elisabeth Nordeng. Välkommen. Tack, tack. Nygeman, kanske? Nej, jag blir så här lite... Jag vet inte hur jag ska bete mig. Ni får slå in i soffan. Och jag har varnat för den här soffan för att det var så... Ja, jag vet. Den är helt... Ja, den är liksom, den ger atmosfär, men den är inte så bekväm. Nej. Utan vi tycker den är snygg. Ja. Och när vi hade en annan norsk författare här för ett tag sedan, nämligen Anne Holt, som ni kanske har läst. Ja. Då vägrade hon sitta i soffan. Då fick vi nästan bära in en annan soffa. Men nej, det löste sig i alla fall. Än en gång, mycket välkomna. Tack. Ni har alltså skrivit tillsammans den här boken som heter Möt din skyddsängel. Som kom ut för 2009 i Norge. Och sen kom den i Sverige strax därpå. Berätta kort, hur lärde ni känna varandra? Kort och kort. Vi har väl egentligen sån bägge två haft en väldigt sån längsel helt från vi var väldigt små, varit väldigt känsliga och tagit in väldigt mycket energi. Men inte helt kunna ha ett språk för de tingena som vi upplevde och som vi kände. Så har vi också lukket det väldigt sån bort i livet vårt, tagit bort och så har vi tagit det fram igen. Och det var i den förbindelse med att vi tog det fram så möttes vi på ett kurs i det att systematisera alla dessa sanseintrycken. Var det en kurs i inte Rosenmetoden? Nej, det var Marta som var Rosen. Ja, jag har inte det. Just det. Nej, det var med en kurs jag systematiserade de här sinneintrycken. Alltså ja, från jag var liten så har jag tagit in mye ting som ligger under det här leende man kan ha som alla bara säger ja, jag har det så bra, jag har det så fint och så är det kanske inte sån. Och som prinsessa måste man vara mycket så. Jo, men också på andra människor så kunde jag uppfatta att de var väldigt blida och söta, men så var det kanske att de var bittre eller att de var rädda eller att de var ledsna. Och detta var detta de två tingene av information var totalt olika, exakt. Det leende som var att jag mår jättebra och det andra som sa något helt annat, så det var väldigt förvirrande. Och så trodde jag att alla var sån, att man kunde på en måte känna att åh, du har ont i ryggen eller är det jag som har ont i min rygg? Och så vet jag inte det helt. Men så var det ju inte. Och så när jag förstod det så prøvde jeg å bli normal, ikke sant? Så normal som en prinsesse kan være, mellom merke. Og skrudde av alle de her navigasjonssystemene som jeg kanskje hadde da. Og i det så tappet jeg hele min identitet og min måte å relatere til verden. Og da ble jeg veldig ensom i meg. Jeg hadde mange venner, men kjente meg ensom. Jeg var veldig blyg og genert. Turte ikke si noe, og jeg oppfattet at jeg var fel. Ikke sant? Fordi at jeg var annorlunda, så jeg måtte prøve. For at du var kjensligere? Nei, bare at når jeg prøvde å si at ja, men hun er jo så erg, for eksempel, så var det jo, da sa andre, nei, det er hun jo ikke. Så den informasjonen jeg hadde var jo feil, ikke sant? Den var fel. Og da måtte jeg tenke at da er jeg fel, at jeg oppfatter dette. Og så prøvde jeg å skru av, ikke sant? Og i det så mistet jeg hele plattformen, da. Og så måtte jeg søke der ute, ok, jeg forstår ikke hvordan verden fungerer, de der ute forstår det, og så prøve å systematisere livet på en måte. Hitta verktygen. Ja, men det var, nei, mer at jeg prøvde å forstå hvordan andre fungerte, når de ikke kjente på disse tingene som var under, men bare hørte hva folk sa, for eksempel. Så det var mange år som var sånn, ja. Og så møttes vi da på dette kurset til slutt gjennom en lang prosess.
Og på det kurset så... Så gikk vi gikk sammen i 2,5 år, sammen med sånn cirka 15 andre, og vi møttes veldig... En lang utbildning, ja. Ja, og vi møttes jevnlig, et par ganger i uken, en ganske mye helgekurs, og vi snakket ikke sammen i det hele tatt. Vi hadde ingen kjemi. Nei. Det var sånn, når vi traff hverandre i trappene, bare oss to, så var det sånn, nei, hva skal jeg si om? Så det var ikke alls så at vi første helt... omkastet kjente at det her en sjelsfrende? Eller... Nei, ikke. Vi hadde, nei. Det var ingen sånne møtepunkter at liksom, å, deg vil jeg bli kjent med. Nei, nei det vil jeg absolutt ikke. Nei, overhovedet ikke. Men så fortsetter vi å treffes etter denne utbildningen i noen grupper en gang i måneden eller noe sånt. Og så var det på en gang at vi började prata om englar. Og da var det på en måte som englene dro bort et sånt slør som lå mellom oss. Og så var det liksom plutselig så kunne vi virkelig se hverandre. Se at vi hadde samme humor, at vi hadde enormt mye felles. Vi hadde veldig mye felles erfaringer. Så ni møttes gjennom englene, kan man si. Ja, ja. Og plutselig forstod vi at vi hadde de samme vyene og drømmene om å starte et kurs, for vi hadde jo opptäckt en del det vi kaller spirituelle verktyg, som hadde fungert og forandret våre liv. Og vi kjente at vi ville være alt for egoistiske hvis vi beholdt disse spirituelle verktygene for oss selv, sånn at vi ville dele dette med andre, det vi hadde opptäckt. Vad säger ni till dem? För att det här, när man börjar prata om änglar och spirituella verktyg så finns det ju de som tycker att det är lite flummigt. Vad säger ni till dem? Det är ju helt okej. Det är fint det. Det är fint det? Ja. Hur många tycker det är flummigt? Några vågar säga. Det, men det är ju också att man inte har lärt sig. Eller det är ju främmande för en del och en del är mer öppna för den typen av verktyg, om man säger. Nej, altså, det er på en måte, for dette her, det vi holder på med er jo selvutvikling. Og dette er selvutvikling med en åndelig dimensjon, eller en andelig dimensjon. Personlig utvikling. Ja, personlig utvikling. Ja. Og det er jo en utrolig variasjon av det. Det er jo veldig mange forskjellige måter man kan utvikle seg. Noen går jo kun gjennom intellektet, gjennom det mindfulle. Og noe går gjennom, ja... bare det fysiske. Men for meg så må det andelige være med i den personlige utviklingen. Eller så blir ikke jeg hel. Fordi det er en så enormt stor del av hvem jeg er. Og som det jeg tror på, så det må på en måte være med. Men hver har sin vei. Hva fikk ni for reaksjonen når ni startet skolen som heter Astarte? Säger man så? Astarte Education. Ja. 2007 var det. Jo, då klappade alla och sa: "Yay, jättebra." Eller hur? Ja. Nej. Det var väl det motsatta. Vad var det som hände? Nej, det var ju mycket kritik för det är ju så att en prinsessa ska ju vara i sin box på något sätt och vara normal prinsessa. Och det hon ska inte prata om änglar. Nej, jo, men det är också det att säga stå för sin sanning tror jag också utmanar folk. Och det är också det att vi har inte funnit sanningen. Alltså det som vi äger är bara någonting som har funkat jättebra för oss. Alltså ja. Och innan jag började med det här så kunde jag vara på en officiell tillställning till exempel och efter att jag hade varit där i 10 minuter så var jag helt slut och när jag kom hem om det bara hade varit en timme så satt jag bara så i väggen. Inte sant att jag var helt slut, helt färdig, det bara rann energi ut över mig. Och efter det här, efter att jag hade fått tag på känna var är min kropp och komma på plats i mig själv och få tag på vem jag är i den här relationen men som också är det att se för mig. Så kan jag vara var som helst och behålla min energi. Och det hjälper mig att fylla på så att jag släpper att gå på väggen eller bli sjuk eller såna saker att man kan hålla uppe sin energi och på det sättet sprida det till också flera människor. Jag ska säga att man får alltså säga du till prinsessan jag har frågat. Så om det är någon som undrar så har jag kollat det. Okay. Vi har inte ni i Norge. Ni har inte det i Norge, nej. För jag var jättenervös. Jag skrev alla bokstäver med stort N, så här, ni och prinsessan. Ja. Men därför säger jag du. Det finns ju då de som kallar dig för synsk. Är du synsk?
Ja, jag syns på det sättet att jag kan se energi, alltså att jag kan se vad som har hänt i tidigare livet eller så som energibilder. Men så kan du se något som har Men jag kan inte se in i framtiden. Nej, okej. Okay. Alltså eller spå eller såna saker. Det kan inte det vi jobbar med. Nej. Men om jag skulle fråga så här, kan ni se något som har hänt mig så kan du se det då? Funker? Ja, det kan jeg. Ja. Mm. Oh, det kanske vi kan göra. Men det funkar på det här sättet. Alltså detta är en form för terapi då. Ja. Så det är lite annorlunda än så om man ringer på telefon. Det är inte snabbt på Och det funkar nej. Och det funkar på det här sättet att om jag berättar dig en historia eller någon annan gör så får du bilder i ditt huvud av huvudpersonen och ja, allt som sker. Mm. Och istället för då att få de bilderna från en bok så får jag den från dig istället. Och så är det så att vi har olika mönster som vi tar in från andra och det kan vara olika frykter eller måter att se livet, sätt att se livet på som kanske inte är ditt. Mm. Till exempel om du gillade att klättra i trä när du var liten. Och din mamma var jätterädd varje gång du gjorde och skrek och sa nej inte gör det. Så är det så att du kan börja tro att du också är rädd för att klättra i träd för det är jättefarligt. Mm. Och så lever du ditt liv som om du är rädd för att klättra i träd. Och tror att det är helt normalt för dig. Intills den dagen att du upptäcker att det var din mamma som var rädd för det. Det var hennes frykt som var i dig. Mm. Och sen när du släpper den frykten så kommer du ihåg hur fantastiskt det var att se världen från det perspektivet. Hur det var fysiskt att klättra i det trädet. En utmaning det var kanske. Kanske du hade en kommunikation med trädet. Kanske det var fantastiskt att vara nära naturen på det sättet. Och så kommer du ihåg alla de tingene som var viktigt för dig. Mm. Och så är det med så mycket i livet att vi tar in andras sätt att se världen på och så tror vi att de andras är våra. Mönster. Ja, och tror att de är våra. Och så är det och i en reading då så ser man det och så kan man ge släpp på det de andra har och så kommer dina färger fram och dina sätt, ditt sätt att se världen på. Så innan man blir starkare och tryggare. Innan vi går in mer på de verktyg som ni beskriver i boken så behöver jag fråga lite. Den här sommaren, det har ju inte varit någon vanlig sommar i Norge, eller höst heller för den delen, med katastrofen på Utøya. Hur har ni gjort för att, har ni kunnat bearbeta det och vara stöd för andra? Alltså det var ju bara helt förfärligt det som hände både i regeringskvartalet och på Utøya. Mm. Och det man kan på något sätt inte helt fatta hur det är för de som är involverade. Och de pårörande och alla de lämnar efter sig. Mm. Men samtidigt så var det fantastiskt att vara norsk i den här tiden. Fordi at våre ledere var så klare på at vi ikke skal møte dette med hat, men med kjærlek. Og jeg var på en del av de tilstillingene da, og det var bare helt underbart å være i et hav av blommor, 200 000 mennesker i Oslo, og ikring hele Norge så samles man och lyfte blommor istället för en knyttnäve och det var bara det och det var en sån kärlek som var där mellan människor. Det var någon som stod med plakat där som det stod kom och få en kram om du tränger det. Mm. Alltså på varje hörna omtrent och grannar började tala med varann igen, alltså som man kanske aldrig hade talat med för en omsorg som jag inte tror att vi har känt på väldigt länge i Norge som kom fram på många nivå. Mm. Så själv om det var trist och det var ont och man led massa så var det också det här hoppet och ja, den här kärleksutväxlingen som var helt ny i världshistorien tror jag. Ja, det är svårt att ta in. Vi bor i ett grannland, men det var ändå otroligt
starkt även även här I Sverige. Ja, det var det för Anna. Mm. Inga jämförelser I övrigt. Har ni, hur gör ni för att, att ta motgångar I livet har vi ju alla. Och kan man hitta redskap I er bok för att ja, vända en motgång till en ny utmaning eller utveckling? Så den boken den byggd upp upp mot en sån typ av grundmeditation mm. som man kan bruka enten som en typ av meditation en halvtimme eller en timme när man føler för det mm. eller så det något som vi brukar begge två hela tiden. Det en tillstedeværelse, det man vara I kontakt med jorden, vara I kontakt med universet, ha evran på plats, vara till stede I den kommunikationen med sitt eget hjärta, mm. sin egen visdom och vara I den kommunikationen med sitt sängel. Mm. Så står man så enormt mye bedre rustet. Det ikke det at livet, altså vi lever I en virkelighet vi også. Livet kommer med bølger og ting skjer I vårt liv også. Men man står så mye mer, man står gjennom det som på en helt annet sted da, enn jeg gjorde I hvert fall før jeg på en måte fikk integrert dette I livet mitt. Når begynte ni meditere til vardags? Jag mediterar inte till vardags. Det vi tror väldigt på det här att att man måste känna efter och att nu tränger jag det nu gör jag det. Okay. Alltså att det är så men också att man är I den här ja på plats och medveten I livet hela tiden och det är en sorts meditation också alltså att man för det är det som är så viktigt för oss är att ja man kan gå på massor av kurser och vara jättespirituell när man är där men sen så kommer man tillbaka till vardagen och vad sker då hur kan man vara där och vara sig själv I sin vardag. Mm. Och det är det vi är så upptagna av att det här ska vara enkla övningar som man kan göra när som helst och som man på bussen eller I bilen eller så och när man tränar sig lite också kan vara där hela tiden för det har någonting med att om man inte är medveten I livet så missar man livet på något sätt. Ja. Mm. Och jag har levt stora delar av livet och det skriver jag också om I den här boken. Var jag tittat ner på mig själv på något sätt och sett att jaha, där sitter hon på skolan och skriver. Ja. Vad fint det var. Mm-hmm. Och sett världen lite så från örnperspektiv och det tror jag också är ganska vanligt att man gör. Men sen så då hoppar man lite över det att vara på plats I sitt liv. Ja. Alltså känna efter och vara I sina känslor och jobbat igenom om man har trauma, det har vi alla. Jobbat igenom dem så att man kan vara här och nu och inte hoppa tillbaka till en fortid som var så och så. Vi har alla våra fortid och vi har, eller var I framtiden och drömmade I väck där borta men var här precis här och nu. Mm. Att jag kan vara här med dig nu och med er. Mm. Och inte tänka på vad ska jag efterpå eller vad gjorde jag innan eller så. Och det gäller också med barn att jag tror det är jätteviktigt att man är där 100% när man är där att man då inte är på jobb ännu ja förändeles. Men det är svårt. Ja, men det är en övningssak och det går an. Det är inte så svårt. För det är det också att vi sätter de här lapparna på allt möjligt att åh, det är så svårt och om jag skulle bli det spirituella människa jag egentligen vet att jag är så måste jag ändra hela mitt liv och det går ju inte det kan jag inte göra nu men så är det heller inte. Man måste inte alltid ändra sitt liv men du kan ändra din måta att se ditt liv på eller uppleva ditt liv. Kan ni ge oss ett litet smakprov på hur en sån här meditationsövning kan se ut som ni beskriver I boken. Går det att visa? Ja, här? Självklart. Vill ni med? Ja. Ja, okej. De har bara sitter lite bättre än den här soffan. Kul. Kan vi köpa en ny soffa till dig? Jag ska försöka. Ja. Sitt med benen gott på golvet. Ja. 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 Så ta, sitt med benen på golvet och lucka ögonen. Vad sa du nu? Stänga händerna. Nej, sluta ögonen. Sluta ögonen. Ta benen över huvudet Nej. Klar?
ta et par dype åndedrag. På utpust, gi slipp. Og på innpust, kom inn I tilstedeværelse akkurat her og nå. Bare tillat deg selv å være her sammen med andre, men I din space. Legg en eller to håndflater mot hjertet. Og kjenn det fysiske hjertet mot håndflaten. Det kan godt være at det helt fraværende. Kanskje det stille, eller kanskje det kjennes voldsomt. Kanskje du bare vet det der, eller har en opplevelse av det. Det ingenting som riktig, det ingenting som galt. Det bare din kommunikasjon med hjertet ditt. Og fortsette å slutte øynene. Det så I vår kropp at blodet blir pumpet rundt I kroppen. Og derfor kan vi kjenne hjerteslagen rundt hele kroppen. Så behold handen på ditt hjerte I brøstet. Men börja kjenne efter hjerteslagen I halsen. Om det der, hur du kjenner det, om du kjenner det. Bare akseptera det du kjenner. Netter I huvudet. Hjärtslagen I axlarna. I ryggen. I armarna, händerna. Magen. I höfterna. I benen och fötterna. Kom tillbaka till hjärtat I bröstet. Känn om det detsamma eller om det en skillnad. Bara acceptera det du känner just nu. Spör hjärtat ditt om det någon det vill se där akkurat nu. Og bare lytt til det svaret du får på din måte. Om du hører noen ord, om du bare kjenner noe, om du ser et bilde eller en farge, eller om du bare vet. Takk hjertet ditt for det svaret du har fått. Takk kroppen din for det den nettopp viste deg. Takk deg selv for at du våget å møte deg. Og når du klar, kan du åpne øynene. Takk så mye.
Jag bara fråga, hur många av er var det som kände hjärtat i hela kroppen? Upp med någon. Åh, så många bra. Hur många som var det som kände hjärtat någon plats i kroppen men inte hela kroppen? Bra. Och hur många var det som inte kände hjärtat alls? För det är också, ja, flott. Jättebra. Det var ja, och som ni nu vet ni mer om er själva än ni gjorde för 5 minuter sen. Och det är så det verkar att bli medveten. Alltså att man måste börja känna efter vem man är. Vad är och när man gör det så hinner man också sin egen sanning som gör att du kan bli sann i ditt liv. Att du kan leva ditt liv som är sant för dig. Tack så jättemycket för att ni kom hit. Vill ni läsa mer om hur man hittar sin skyddsängel och sin inre kraft så ska ni passa på att köpa den här boken idag tycker jag. Stort tack båda två. Tusen tack. Tack. Jag får blommor här också. Tack ska du ha.